står här i Täby centrum idag tillsammans med en av våra toppkandidater, Anna-Maria Kratzeli, och pratar med människor om varför det är viktigt att gå och rösta också i Europaparlamentsvalet som äger rum. Hej, vi i Moderaterna tror på Europa. Vi tror att vi behöver fri rörlighet, ett starkt Europa för fred och frihet. Alla ska ha bra människor, det är vår gemensamma kamp. Så är det. Vi jobbar jättemycket för en bättre hälsa här i Sverige. Det är så starka kopplingar mellan en bra jobbpolitik som gör att vi också har råd att finansiera bra välfärdsverksamheter. Vi måste också jobba med än mer hälsofrågor, både i skolan, inom äldreomsorgen och också naturligtvis förebyggande, så att vi förebygger ohälsotal och sjukdomar på sikt. Och det är någonting som vi också vill jobba med på Europanivå. Ja, absolut, och det gör vi. Bättre mat för tallrikar, bättre information för konsumenter. Att du får veta vad det finns i den här köttbitar, i den massmäntiga köttbitar. Bättre djurskydd i Europa. Ursprungsmärkat allt kött. Visa allergena paket. Borta med alla de här färgerna, konserveringsmedel, bekämpningsmedel. Vi vill ha en giftfri fruktdag. Hela Sverige. Vi kämpar för. Och motion. Motion också. Vi gör också motion. Och sen är det också viktigt, oavsett om du jobbar på Europanivå eller riksnivå, regional nivå eller kommunal nivå, så handlar det inte om dålig ekonomi. Det handlar om sunda finanser. Genom sunda finanser och bra skatter och bra näringspolitik så vi också kan få in gemensamma resurser för att kunna finansiera och stark Exakt, frihandel. En väl fungerande gemensam Europamarknad som blir hemmamarknad för alla företag i Sverige. Det betyder jobb här i våra ungdomar. Det betyder bättre kvalitet, dagis och sjukvården och äldreomsorg. Rösta på Moderaterna 25 maj i Europavalet. Rösta på Moderaterna.